Matchen mot Kroatien kanske inte var den bästa att kunna utvärdera ifrån, men vad tar du med dig därifrån? Ja, alltså vi kunde utvärdera ganska bra, för vi hade filmat den själv och vi kunde filma från ett sätt som man kunde se det, och sen visste vi också vad vi hade gjort där nere, så att det var delar i vårt uppbyggnadsspel. Vi hade ju väldigt mycket boll och vi hade väldigt mycket vann tillbaka bollen tidigt, så att plan ställde naturligtvis till det, framförallt i sista sjättedelen, men det fanns delar i vårt passningsspel som var helt okej, och naturligtvis på en bättre plan så ska det vara bättre, men å andra sidan så har vi en bättre motståndare som kanske kommer att försvara och tvinga oss till svårigheter. Så att, men helt okej insats. Vad gick mindre bra, skulle du säga? Det var kanske de här sista delarna. Jag tycker vi har en första kvart som är egentligen alltid bra, utom att vi har mål. Och, hur mycket som beror på plan, att man ska slå ett inlägg så glider stödjefoten iväg och så hamnar den bakom. Och i beslutsfattande lite mer mod kanske, men då är det första kvalmatchen här, så att jag tycker hela den, man säger, initiativförmågan hos tjejerna var mycket bättre när vi klev ut i andra, så att vi spelade in oss i första, så att där hoppas jag att vi är lite mer förberedda inför Danmark, och det måste vi vara. Ja, hur känner du nu inför Danmark? Vad har du studerat dem? Har du kollat? Jag såg alla matcher live under EM bland annat, och sen har vi ju koll på Ungern-matchen också då, så att det var det, folk som var där och tittade, vi har sett matchen också, så att det känns att man har ganska bra koll, och det du kan göra. Sen har de ju kvaliteter som är framförallt offensivt väldigt intressanta, så att det är många spelare, de är vassa sitt omställningsspel då, med inte bara Pernilla Hard, utan jag tycker att de har alla de där fyra framåt, det är väldigt giftiga, så att det är någonting som vi måste fundera på, hur vi ska få stopp på dem och samtidigt hur vi ska såra dem i vårt offensiva spel. Vad har de för svagheter, Danmark? De har en del svagheter, men det vill jag inte gå in på här, för jag vill inte tala om för dem vad vi har sett, så att då kanske de rättar till det. Så att men alla lag har styrkor och svårigheter, men bättre lag har ju mer styrkor än svagheter, så att det, någonstans ska vi matcha allt det där. Ja, och spelarna då, Lotta Schelin, vad är status där? Ja, inte igång i träningen, så att vi får se. Så att det var inte aktuellt den här gången, de har varit borta en längre tid här nu. Så att i det läget så finns det liksom inget utrymme att ta ut någon. Du vet inte hur länge hon kommer bli borta? Nej, vet jag inte. Olivia Skog, hur ser det ut där? Hur har dialogen varit? Nej, hon var inte med senast och inte med nu heller, utan det är en konkurrenssituation, och hon är liksom en av de här spelarna som vi pratar om och diskuterar, men konkurrenssituationen har gjort att vi har valt andra spelare. Hur långt är hon ifrån? Vad behövs göras liksom? Behöver vara bättre än de andra, och det är hon inte, så att. Och då antar jag att det samma gäller Lisa Dahlqvist? Ja, precis. Samma sak där. Finns det någonting, hur långt är de ifrån att få en plats? Jag vet, det är svårt. Vi tittar på olika positioner och någon kan vara närmare. Det är liksom svårt att tala om att man är så här nära, och en skada där så kan det vara. Men de spelare som finns med när vi alltid diskuterar, så är de med i diskussionerna. Men i nuläget så har vi valt andra spelare. Hur tror du chanserna ser ut här nu mot Danmark den 20? Jag tror att vi har bra chans. Såg man dem i EM så presterar de väldigt bra, men man kan lyfta ut enskilda matcher, enskilda delar i deras spel som vi ska kunna matcha. Så att, det är små marginaler i fotboll, och Norge som var ganska utskällda då gjorde en jämn match mot dem. Så att, vi tror helt klart att vi kan vinna här på Ullevi. Tack så jättemycket.